Mamma sa skicka, vet du, gör en videoklipp och skicka till mig, sa hon. Mamma sa gör en videoklipp och skicka till mig. Till henne. Ja. Men det är ju mörkt. Wow. Du skulle testa gå på den. Prova lite. Ja. Det är bra för filmen. Och åka skridskor. Ja. Men förr funkar ju, men nu tror jag är lite tungt. Den här tiden när det är så här är för jävla tråkig alltså. Det är svårt att röra sig. Man känner att man skulle vilja ut och gå och inte promenera. Man måste ju vara på helspänn hela tiden. Japp. Här är de som har dubbar på sig som har gått. Ja. Ser du det? Aha. Fast dubbar, det är ändå fortfarande gör håll. Det kan ju inte hjälpa dem till. Nej, det är sant. Dessutom är de här liksom skydden man tar på. De sitter ju inte 100 heller, utan det halkar runt dem också. Så det är faktiskt. Nej. Man vill vara försiktig. Ja. Och inte hålla på och liksom ta en massa risker och sådär. Så går ni och kollar i vattnet? Helt mörk i skärmen. Ja, det är mycket ljus ungefär. Det är ju fortfarande minusgrader i luften. Ja. Även om termometern pekar på 0 så det stämmer nog att det är vår termometer vi har i köket, den där som sitter på väggen. Den har ju en givare på utsidan då. Jag har bara stoppat ut den. Ja. Men den hänger ju ganska nära väggen. Så är det lurigt. Ja, för väggen ger ifrån sig värme. Så den visar alltså, ja den visar lite för mycket om jag säger. Lite för varmt. Jag vet inte om det skiljer en halv eller något sånt här grad. Sen är det ju bara det att en bit upp på väggen, alltså en bit upp från marken, så är det lite varmare också än vad det är på marken. Så det här är ju runt 0 grader. Det är spännande värde. Jag hörde i morse här, så var det en bil som hade kört av vägen på den här norrortsleden. Det är den som går förbi din skola och in i tunneln där. Ja. Och sen på andra sidan tunneln var det tydligen som det hade hänt. Va? Bilen låg ute i skolan. Utanför vägen. God. Så det händer många som inte är med på noterna, utan de tror att de har koll, va? Och det är skitsvårt att se allting och vara med på allting. Passar det här? Ja, där har du lite bättre. Åh, ny papperskorg. Ja. Solpanelen här uppe. Aha. Därför är det blipper. Ja, precis. Åh jädrar. Ja, det. Kolla här, de har kört med traktor här. Vad har de gjort då? Jag tror de har kört ner här. Nej. Eller? Det ser ut som de har åkt ut.
sån här båt som de kör runt med i sjön och klipper vass och sånt. De går med dubbar, hör du det? Japp. Jag kastar inte den där grejen. Och då tassavtrycket här. Fina tassavtryck efter movar. Man ser klor och allting. Ser du det? Ja, Den här till exempel. väldigt tydlig. Ja, här också. Här är en stor rackare. En varg. Säkert såna här 8 kilo. Och det här då? Anka. Japp. Oj, det är frost i hela. Kan isen vara? Ingen aning. 10 centimeter. Kan man väl Det är inte så mycket. testa. Det är väldigt tjocka. Nej. Det här är någon utlopp, ser du det här? Ja. Däremot så, det här är kul. Skickar iväg en bit ut. Ska se om det går. Kör där. Okej, vänta då. Sådär. Jag tror man måste använda sten för kassa och sånt. Oh my god. Disco. Vilken ljud. Ja, härligt. Bara klurr, klurr. Ja. Och där borta är fågeln som flyger. Ser du? Där borta. 3 stycken svarta där borta. Jag ser ingenting. Där. Ser du min finger? Där. Nu flyger de. Nej. Ja, men de flyger där borta. Ja, De som står med. jag tror det. Det blåser från det här hållet. Det blåser mot oss. Då hör du E4 som går där ute. Väldigt tydligt. Ständigt brus. Hela dygnet runt. Ingen lugn period på dygnet. Men det skulle vara så här exakt på morgonen, du vet när man åker. Så när du lämnade mig i skolan. Ja. Det var där andra sidan var mycket lampor. Alltså gatulampor, huslampor som tände. Ja. Där borde man ha en sån här filmning för det. Ja. Wow! Ja, här får vi gå bredvid. Bökigt gå ut med hundar så här. Ja, det är ju det. Har man då en olydig hund som är stark, då kan man bli omkulldragen. Ja. Katastrof. Hunden Ja. på vintern, det är sånt där liksom skitväder. Läskigt. Ja. Hundbadställe här. Ja, just det. Förut så det finns ingen skylt på det. Nej, precis. Det är roligt för att jag tror att de har nog sett att det är en massa hundar som badar här. Då tänker de att ja, då får det bli det. Hundbad. Eller så är det någon som är flitig, någon hundägare som är flitig och skriver till kommunen. Jag vet inte.
Men du ser här. Här går det ju ut avlopp va? Ja. Och det syns ju tydligt. Som man syns tydligt att det är avloppsrör här. Ja. Kolla, det blir svullet upp där. Ja, precis. Det är lurigt som tusan. Jaha, hur gör vi? Vågar vi gå där eller? Jag vet inte. 5 โมงนะคะพี่น้อง5 โมงเย็นเด้อค่ะพวกนี้หมอกพี่น้องจ้าหมอกตั้งแต่เช้าหอดค่ำเด้อค่ะพี่น้องจ้า หมอกปกคลุมเมืองเด้อค่ะพี่น้องพวกนี้5 โมงแรงของสวีเดนเด้อค่ะหมอกพี่น้องจ้าอากาศแม่โอ้ยเนาะ ตอนนี้หิมะกับฝนก็มาได้ล้างหิมะออกไปหมดแล้วนะคะพี่น้อง ก็มีหมอกนะคะคนโอ้ยอากาศขับขี่โดยปลอดภัยได้ค่ะพี่น้องสุภูสุขคนนี่แหละอากาศนั่นสิขับรถต้องระวังค่ะพี่น้องเพราะว่าอุบัติเหตุหลายนี่ผ้าชมหมองล้างบ้านเฮานี่ค่ะพี่น้องหมอกผ้าชมบรรยากาศตอนแรงหมอกโอ้เย็นขาเย็นตีนโอ้โทษค่ะมันไม่ได้ใส่รองเท้าออกมานั่มเย็นอยู่โดนบ่ได้นี่นะคะหมอกโอ้เย็นเขาหอดกระดูกคุณด้วยนี่เย็นพื้นมันเย็นโอ้ยค่ะพี่น้องพามาเบิงหมอกตายเสียงเครื่องบินนะคะเพราะว่าเฮือนกะอยู่บ่ไกลจากสนามบินปันไดกะ45 กว่านาทีขณะเครื่องบินขั้นใดสิจะไปลงสนามบินกะมาเลี้ยวหมองนี่นะคะพี่น้องเลี้ยวทางบ้านเฮานั่นแหละค่ะค่ะหมอกพี่น้องโอ้ยเข่าแล้วค่ะเข้าบ้าน